Hej och välkomna till dagens träningspass med mig Fatmir Sermetti och Lisa Lundell. Min alltid löpvilliga träningskompis. Idag ska vi gå igenom hur man kan springa om man inte ser. Hur man ledsagar, vad som är viktigt att tänka på. Och vilka metoder det finns. Det finns liksom alla möjliga sätt att springa på. Om man ser lite grann eller typ kan avgöra var kanterna går, exempelvis mellan asfalt och resten, så kan man ju till exempel springa bakom någon som springer. Så Lisa har ju en ljus tröja, vilket gör det lätt för någon som kanske har mer syn än vad jag har att kunna springa efter. Och då springer ju Lisa bara framför och så har jag liksom koll på hennes tröja, hennes ljusa tröja. Det kan bli problem om det kommer någon annan som också har en ljus tröja och så vem ska jag då följa? Men det gäller att kommunicera lite grann där, så då springer Lisa framför och jag springer bakom. Men för mig till exempel som ser riktigt dåligt så är inte det ett alternativ, utan då är det direktledsagning som gäller. Det gäller att liksom använda olika metoder som gör att vi kan springa bredvid varandra. Och egentligen att springa, det är den lättaste formen av träning som finns. Liksom det du behöver göra, det är ett par schyssta shorts, vad som helst, ett linne eller tröja, och när det börjar bli lite kallare kanske lite mer kläder på dig, ett par löparskor. Och jag kan verkligen rekommendera att man tar sig till ett proffsställe, typ Löparlabbet eller Runner Store eller någonstans där man kan få hjälp med att välja ett par riktigt bra löpskor som man kan använda. Och jag rekommenderar, om man inte är så speciellt van löpare, att man köper ett par skor som man kan ha både till löpband inomhus men också utomhus, och som funkar till både liksom asfaltslöpning, grus och annat. Det finns nämligen sådana också. Och det kan man få hjälp med på typ Löplabbet eller Runner Store. Eller någon annanstans där man känner sig bekväm i att gå och fråga. Det är viktigt att ha rätt skor av många olika anledningar, men man kan slippa skador och förslitningar om man har rätt skor. Så det är faktiskt en bra rekommendation. När man ledsagar då kan man göra det på väldigt många olika sätt. Man kan liksom hålla i armen. Det är ett sätt. Men när man springer så springer man ju så här upp med armarna och pendlar man med armarna fram och tillbaka så här. Och då vill man ju kunna pendla så mycket som möjligt. Och då, om jag då håller i Lisas arm, då kan jag inte pendla på samma sätt med den armen som med den armen. Nu pendlar jag med vänsterarmen för er som inte ser, och håller Lisa med höger. Men när jag springer vanligt så brukar jag vilja hålla med vänsterarmen och ha min högerarm ledig. Och det är för att jag är ledarhundsförare och är van vid att alltid ha ledarhunden på vänster sida. Inte för att Lisa är en ledarhund, men hon är en ledarlöpare då. Sen finns det lite olika hjälpmedel man kan ha. Här är ett helt vanligt snöre som vi har gjort 2 öglor, en på varje sida, som vi kan hålla i, och då är det ungefär 1 meter mellan oss, och då blir pendlingen lite mer fritt. Och för den lite mer våghalsiga så finns ett sånt här swimrun-bälte. Då är det 2 bälten med ett snöre emellan, och när vi tar på oss dem då, så har jag mina armar helt fria och Lisa är liksom connectad till mig via bältet. Och då kan jag pendla precis hur jag vill utan att behöva liksom ha kontakt med henne på det sättet. Men detta förutsätter ju att man har sprungit ihop ganska mycket och att man har bra kommunikation mellan varandra. Så Lisa ska ju hela tiden liksom verbalt tala om för mig: svag höger snart om några meter, kant upp, kant ner och sådär. Men samtidigt som jag drar iväg för långt, då kan hon ju liksom dra in mig med höften precis så. Och då känner jag att det drar i bältet här, och då kan jag gå in lite. Så vi är liksom aldrig längre bort ifrån varandra än 1/2 meter ungefär. Och det här kan man ju liksom lösa på olika sätt. Sådana här bälten finns att beställa på internet, och det heter swimrun-bälten. Används också till triathlon till exempel, när man simmar tillsammans med ledsagare. För det här snöret är ju ganska långt egentligen. Vi har bara
virrat ihop den så att den har blivit mycket kortare. Men vi ska visa, om du tar av den, vi ska visa hur man springer först helt utan liksom några som helst hjälpmedel. Och då ska vi hålla i armen. Och då hamnar jag ju automatiskt ett halvt steg bakom Lisa. I och med att jag liksom springer lite snett bakom och håller i hennes arm. Om du vänder dig om, vi kör bakifrån här nu. Så jag håller i Lisas arm precis över armbågen. Och sen börjar vi springa helt enkelt. Så hon springer före. Och hennes jobb nu är att se till att jag har gott om plats på min sida. Så hon ska springa närmast hindren hela tiden. Kör vi! Så, det blir ganska naturligt och då har man ju oftast lite liknande löpsteg också när man springer. Om vi då testar att köra med repet. Här är helt vanligt lite elastiskt rep. Och så håller Lisa i ena änden och jag i den andra. Du kan sätta in den så här, liksom längs handleden och så hålla den mellan tumme och pekfinger i handen. Ska jag ha lediga händer liksom, så jag kan pendla och jobba så här med båda armarna på samtidigt. Nu kör vi ett varv med det. Yes, det är liksom ett annat sätt. Och då blir Lisas uppgift att hela tiden liksom se till att jag har gott om plats, att jag inte springer ut för nära kanten. För liksom, det kan räcka med en liten feltramp liksom, och så har man stukat foten eller vad det är. Så när ni testar det här första gången liksom, med att springa med rep, så se till att det är platt och gott om plats så att ni lär er. Och ni måste lära er att lära känna varandra, kommandon, kroppsrörelse liksom sådär. Och vad som, det är ganska personligt liksom hur mycket information man vill ha. Jag brukar vilja ha ganska lite information och kortfattat liksom vad gäller själva löpningen eller ledsagningen. Så kan jag koncentrera mig på löpteknik och allt annat istället. Men det är väldigt personligt. Det tredje sättet att springa på är ju det här bandet. Swimrun-bältet. Då tar vi på oss den. Och det är ju svårast att göra om man inte är samspelta. Jag och Lisa har sprungit ihop ganska mycket, så vi är ganska samspelta. Men återigen, det är hon som har friska, fina ögon och ska se till att jag inte kommer för nära kanten eller någonting annat. Och om det blir för tajt, till exempel, man springer lopp och så springer man så här fritt, det blir för tajt och det är likadant med repet. Då kommunicerar vi, så säger Lisa håll i min arm. Då går jag bara in och håller i armen tills vi är förbi hindret, för då blir vi mycket tajtare ihop här istället för att jag är här ute och springer. För då blir vi liksom, det blir mer brett. Vi testar. Så. Och detta gör ju att man är helt fri att kunna pendla. För är det någonting som är sjukt viktigt,
när man springer, det är att kunna använda armarna. Det är mycket viktigare än man tror. Och just det här att man kan pendla liksom fritt är väldigt viktigt. Och lika mycket rörelse i båda armarna. Liksom. Man får ut full rörelse överallt. Men det börjar, precis som med allting annat, med ett steg. Ett pass i taget. Och när man går ut och springer så betyder inte det att man ska ut och springa 5 km och 10 km. Det första man gör, gå ut och testa några minuter en gång. Och gå resten. Och sen ökar man det allt eftersom. Så det finns ingen prestige i detta. Det är ingen som är proffs från början, utan man går ut och gör sitt bästa. Och så ökar man allt eftersom. Viktigt, viktigt. Okej, det var dagens träningslektion. Tack för idag. Så ses vi nästa gång.